Den här uppgiften är en klassiker. För här så luras man lite grann när man ska räkna derivatan. E upphöjt till 3, det här. Oj, E upphöjt till 3, det här är en konstant nämligen. Jag ska ta och skriva det här. Det där. Det här är en konstant. Eftersom att den inte innehåller x och e upphöjt till 3, det har ett visst värde. Så här har jag någonting multiplicerat med lnx. Och derivatan för det här då, det är detsamma som den här konstanten. E upphöjt till 3 multiplicerat med 1 genom x på det där sättet. Och det där kan man skriva ihop på följande sätt. E upphöjt till 3 genom x. Sådär.